Och välkomna till Debatt. I säsongens sista direktsändning från Göteborg så har vi ämnena hälsohets och handskakningar. För det här, välkommen Annika, har ju ännu en gång rört upp en djup konflikt på en svensk arbetsplats. Det handlade om en muslimsk praktikant som vägrade ta dig i hand. Och när du stod på dig så fick han ett stort skadestånd och du fick en varning. Detta ska vi debattera senare. För nu tänker jag vända mig till Paolo som sitter bredvid dig. Jag kan skaka hand. Ni kan skaka hand. Men du, i morse, ja, människa, så lägger du upp detta på Instagram. Ja. Ska vi se om vi får se den här. Centralstationen? Nej, det kan 05:35. Ja. Är du ute och löper i Malmö? Ja. Nu jävlar ska fettet brinna. Ja. 05:35. Ja. Ja. Och så fem utropstecken. Ja. Ja. Vad är det konstigt med det? Nej, men jag har inte det. Nej, men jag har väl aldrig sagt att det är normalt. Men jag jobbar mycket, jag driver 6 företag, jag har 10 anställda. Jag vill hålla min kropp i träning. Folk frågar hur orkar jag? Jag tränar. Du med detta när du visar upp det för världen så här på sociala medier? Ingenting, jag vill håna folk som inte är uppe och springer. Du vill provocera? Ja, det är klart att jag vill. Är jag ny i media? Det är klart att jag vill provocera. Men jag förstår inte hur någon kan bli provocerad av det. Det är väl, så här, Instagram är ju totalt demokratiskt. Gillar du inte någon så följer du inte den. Jag kan inte förstå att folk blir förelämpade av det och tycker det är hets och så vidare. Okej Martina, lite provocerad blir du va? Nej, inte av Paulus bild, absolut inte. Däremot så håller jag inte med om att man inte ska följa det man inte gillar, därför att jag tycker det är roligt att följa, inte för att jag har Instagram, men jag tycker om att läsa sånt som jag inte gillar. Nej, jag blir inte dugg provocerad av Paolo Robertos bild. Däremot så kan jag bli provocerad ibland när jag till exempel går omkring i affären och det är 18 tidskrifter som i sin helhet handlar om avokado och keso och pilates och sånt där. Och sen så kommer jag fram till... av dem har Paolo på framsidan. Ja, och det står Paolo där på framsidan med sina jäsande muskler. Nej, men grejen är att det kanske är lite komplex också. Därför att det är klart det, men ni, alla som irriteras på sånt, det är folk som inte är tillräckligt starka att följa sin egen dröm. Jag menar, om jag tränar, det är min näsa. Om du vill käka sourcream chips och röka och peta navelludd hemma, det är helt okej för nej, mig. Jag petar väl inte navelludd. Jag ger min kropp kortsiktig gratifikation istället för långsiktig. Och det kanske har att göra med den kultur jag lever i, som är teatervärlden där vi gärna bryter ner oss själva på lång sikt. Och, så att vi alltså slipper sitta på Carema och liksom skrika och vänta på att någon ska komma och torka oss. Men nu fattar inte jag vad du bryter ner. Du tänker att ditt hjärta ska inte picka på tills du hamnar i äldrevården. Nej, därför att bredvid pumpabrödstidskrifterna och bilderna på Paolo när han gör push-ups så är det ju alltid så här... Nu är det en ny äldrevårdsskandal och ingen kommer att få någon pension. Och jag tänker bara men varför, vad är problemet med om jag tränar? Man kan väl göra två saker. Nej, jag tränar och kan dricka vin på kvällen. Det är inget problem. Nej, men vet du vad problemet är, Paolo? Ja, berätta problemet jag förstår inte riktigt vad du säger. Problemet är inte att du och jag har olika hobbies. Det är helt okej. Men det som man kan problematisera i det här, det är att hela det här så kallade hälsohetsen, som det kallas i det här programmet, det får man inte glömma att det är en stor kommers som pågår. Det finns fruktansvärt mycket pengar att tjäna på människors dödsskräck, på människors rädsla för att vara för feta, på människors rädsla överhuvudtaget för skam och också den här ständiga liemannen som flåsar oss fast i nacken. Det är det liemannen som jagar upp dig i Malmö 05:35? Jag kan hålla med om den grejen, men det är så här, jag tror att du ser ett problem som finns där. Jag tror att en ung människa i Sverige idag ser 600 bilder av mer eller mindre nakna män och kvinnor på en dag. Det var min föräldrageneration såg under hela sin uppväxt. Jag menar, 2000-talet är årtusendet och kroppen har besegrat själen. Men jag tror att det är en helt annan diskussion. Jag tränar för att jag mår bra av det. Det finns ju jättemycket forskning på det här. Jag sover bättre på nätterna, jag blir mindre stressad. Det sprutar ut lyckohormoner, jag mår bra. Jag menar, jag är 44 år. När sprutar dina lyckohormoner? Plus om nu ska prata Carema-skandaler och allt sånt där. Alltså ålderdomen, det finns forskning på det här. Folk som har bra kondis i ungdomen, ålderdomen blir bättre. Man lever längre och det blir mindre krämpor. Så jag kan inte förstå diskussionen. Om jag sköter min kropp, well,
Du får göra vad du vill om du vill röka. Men jag ser ju, jag faktiskt Paolo, så jag hade inte ens sett in den där bilden på när du är ute och joggar, och så jag tycker det är helt okej. Men och idén, det här att säga att man mår bättre av att ha en god fysisk hälsa, det är ungefär som att säga att det är roligare att vara glad än att vara ledsen. Det är ju fullständigt självklart. Men det är ju så också att vi lever i ett samhälle där de olika uttrycken, det uttryck som är mest dominerande, framförallt i massmedia, har en påverkan på våra liv och hur vi tänker kring oss själva, oavsett hur mycket Paolo sen tycker att jag inte behöver äta avokado, så är det ju fortfarande så. Och jag skulle ju då vilja kanske att man stuvade om lite grann i... Vart vill du stuva om, för det är det jag tänker, vad får dina lyckohormoner att börja spruta om det nu inte är avokado? Ja, inte till exempel kanske bara budskapet att det är bättre att vara frisk än att vara sjuk, eller bättre att vara ledsen än att vara glad, utan kanske till exempel litteratur, resonemang kring döden, alltså någon form av, så att det finns någon anledning att vilja leva längre, för att det är inget självändamål. Okej, man ska prata om döden som man vill leva längre. Men problemet är ju inte det är som att du har fått överskottsenergi av alla dina pumpafrön. Ja, jag har ju det. Det är därför jag kommer springa åt kring dig när du blir gammal. Men lyssna nu. Så här är det. Den här hälsoätsen, hälften av alla svenskar är överviktiga. 12-13% lider av fetma. Den delen av övervikten kan leda till allvarliga sjukdomar. Absolut allvarligast är bland unga människor. Den generation som växer upp idag kan vara den första generationen någonsin som inte kommer bli äldre än sin föräldrageneration. Det är för att de äter fel och framförallt för att de inte rör sig. Men du, hur har du det med kulturen och böckerna och så? Jag kan göra två saker. Jag var på operan förra veckan. Jag älskar opera. Men jag älskar löpträning. Man kan göra två saker. Men de här kidsen som du är rädd att de kommer få hjärtinfarkt och så. Menar, läser de verkligen de här kvinnotidningarna om att man ska sitta på en sån där boll och hoppa och studsa? Det tror inte jag. Alltså jag tror inte att du tror inte det är där du löser de problemen. Jag tror faktiskt inte det. Att det är genom... Ja, men Noran. Jag har vägt 120 kilo och jag har haft en fruktansvärd hälsa. Alltså jag låg nästan på dödsbädden och var gastric bypass som gällde för mig. Och det är gymmet som har räddat mig. Det är styrketräningen som har räddat mig. Inget annat. Jag har faktiskt bilder på det, Noran. På dig före och efter. För du har ju verkligen träning. Ingen har väl betytt ett helt annat liv för dig. Ja. Det här är du 120 kilo. 3 år sedan. Och jädra vad du måste ha jobbat. Ja, det är för idag är detta du. Även du applåderar. Ja, men hur kan jag inte tycka att det är bra? Jag tycker det är helt fantastiskt. Jag vill ju föra upp det på en annan nivå som handlar mer om det stora. Alltså jag lyssnade faktiskt på dig och det låter som att man inte kan träna och göra något annat samtidigt. Jag har planer på utbildning. Jag gör något annat om mitt liv också. Visst, det här är en heltidssatsning som jag gör, men jag har räddat mitt liv. Jag bidrar idag till samhället. Innan var jag sjukskriven som 16-åring. Jag kunde inte jobba. Jag hade ingen skolkompetens. Idag kan jag ta mig in på vilket universitet som helst med mina betyg. Men har du det här hetsen som Paolo och andra har? Jag gjorde när jag satt i det skedet, det var inte att jag visste eller hade receptet på det när jag låg så där, utan jag googlade och jag sökte och jag sökte med inspirationer och jag kollade efter ideal och jag letade mig till deras bloggar och det var just den här hetsen som motiverade mig och inspirerade mig. Och än idag, trots att jag ser ut så här, än idag när jag vaknar så känner jag varje morgon när jag scrollar igenom Facebook och ser till exempel människor som honom som springer 5-6 på morgonen, att jag fan ska upp en kvart tidigare imorgon eller redan nu och bara göra dagen bättre än vad jag tidigare gjort. Och då lägger jag min ribba jävligt högt. Jag tror att vi pratar om olika saker. För att ingen kan ju ha någon negativ synpunkt på ditt sätt att leva eller på din fantastiska förvandling av ditt liv som du har gjort. Som du själv dessutom har sökt upp vägarna till. Det är fullständigt, det kan inte bli mer fantastiskt. Men jag pratar ju inte om era liv, utan jag pratar ju snarare om den makt som massmedier har på det stora hela, i det stora kollektivet. Att det kan finnas människor som till exempel inte driver så många företag som Paolo gör, eller inte har haft så stora hälsoproblem som du har, utan kanske mer är sådana som jag. Lite mer genomsnittliga människor som kanske... Det kanske skulle finnas en idé, en tanke som skulle vara intressant med att komplettera bara den här fibergröten. Okay. Paolo och Martina, jag vill släppa in en ny gäst här. Jag tror att vi har nämligen, vad är det, årets mest hälsofrämjande chef. Det eller stämmer, hur, Peter? Det och jag vill säga att det ena utesluter inte det andra, naturligtvis. Utan att, men jag tycker, jag säger att det finns för få av Paolo.
Jag till exempel, jag utmanar alla svenska börsvd:ar i vilken sport som helst. Och jag sa att jag slår... Du tränar 2 timmar om dagen, det är mer än vad Paolo gör. Ja, det är det. Ja. Det är det kanske. Men i alla fall så tror jag att, alltså, att det här behövs i vårt samhälle idag. Att det finns sådana som Paolo, det finns sådana som mig och som arbetar. Alltså, Men du, den här utmärkelsen, för du har 1700 anställda och jag vet att du har som vision att varenda en av dem ska klara att åka ett Vasalopp. Ja, precis. Men de sysslar ju inte med, alltså ni håller på med konstruktion. Vad har du med deras liksom, skidåkning att göra? Jag hade en målsättning när jag kom in i bolaget och det var att alla ska må bra här. Alla ska må bra, alla ska tycka det är roligt att komma till jobbet. Och så tror du alla mår bra av att ha det här Vasaloppet? Ja, jag sa det, naturligtvis kommer inte alla åka Vasaloppet. Men att ha den ambitionen, att med allas hälsa, att de ska vara i tillräckligt bra form för att kunna åka Vasaloppet. Jag tror att det är en... Jag menar, jag kommer kanske aldrig nå dit, men jag kommer arbeta mot det målet vad hela säger livet. Du om det, Erik Hemmersson? Är du glad att vara en sån chef? Jag får brakångest. Jag får brakångest om jag hade en chef som skulle försöka få mig att lära mig åka Vasaloppet. Ja, men det beror på hur du säger det. Men då får ju du förstå mig. Om du vore min chef så skulle du få förstå mig då och säga nej, men Martina, du kanske inte är en sån som vill sporta. Dig kanske jag istället ska ge en pocketbok till. Ja. Därför att du är en sån person. Är inte det ditt jobb att brakångest? Du jobbar ju med teater. Nej, det är verkligen mitt jobb. Gud, du är dåligt insatt i teater. Så där blir det när man bara håller på att kasta morötter omkring sig hela tiden. Då säger man såna där fördomsfulla grejer. Erik, vill du jobba på det här företaget? Vill du jobba på det här företaget, Erik Hemmersson, där Vasaloppet är liksom varje anställds alltså, jag skulle säga att det beror helt på hur Peter lägger upp i så fall sina förberedelser av alla sina anställda för att åka Vasaloppet. För mig så är det så helt uppenbart när jag hör den här diskussionen så tänker jag så här att fine, det här bygger fullständigt på människors fria vilja. Paolo tränar av fri vilja, Martina dricker vin av fri vilja och du har gjort en fantastisk insats av fri vilja. Det handlar liksom om människor måste få styra sin egna liv. Vuxna människor måste få andas och leva och tänka hur vill jag leva mitt liv. Tycker du och det är vad jag så är orolig för det är om Peter och dina kollegor. Jag vet ju till exempel att det är ganska vanligt i vd-kretsar nu att man sätter sig ner och så diskuterar man hur mycket man tränar och så diskuterar man vilket tid man har på Vasaloppet. Och sen så börjar den här träningsideologin sippra ner med klara tvångselement. Och då har jag fått till exempel, jag blivit kontaktad av människor som säger att vi hade kick-off på mitt jobb. Alla skulle dyka upp i träningsoverall och skulle springa en militär bana. Och för mig, jag väger 120 kilo och alla andra var jättesmala och jätteduktiga. Jag fick panik. Så hon kan liksom inte delta i företagets vardag. Nej. Och det är ju fasansfullt. Naturligtvis så måste du lägga upp det här på rätt sätt. För att du kan ju inte tvinga alla att åka Vasaloppet. Utan det är av egen fri vilja. Men det man kan göra på vägen det är att skapa mål på vägen. Och alla har olika förutsättningar för de här målen. För sin så att säga, hur de ska komma dit. Men att man hjälper till att skapa mål och motion. En möjlighet. Vi till exempel betalar för alla som vill åka Vasaloppet. Vi betalar för de som vill göra... Men du, visst är det så att du gör inte detta bara av omsorg om dem, utan du ser också en egen vinst. Alltså du tror att ditt företag har vuxit från några hundra till de här 1700 på grund av detta? Ja, alltså vi var 150 anställda när jag började och vi är 1700 anställda idag och det har gått 10 år ungefär. Och naturligtvis så är det så att... Så du tränar din arbetskraft så de levererar mer och så... Tjänar du? Grejen är att jag hade... När jag började med detta och så hade jag en... Jag säger fortfarande en målsättning. Och det var att jag ville att alla skulle må bra. Sen blev det en effekt. Okay. Vi växte, vi gjorde bra resultat. Vi har en målsättning då på att ligga under 2% i sjukfrånvaro. Vi har legat där de senaste 10 åren. Martina, jag har ju varit på din lilla teater Brunnsgatan. Det är en mysig källarlokal. Det kanske kunde bli världens största teaterkoncern om du bara skaffar stegräknare till alla. Alltså, det är egentligen tro. Jag vill bara säga, apropå det du säger och apropå det Erik säger också, att naturligtvis handlar allting om den fria viljan och de individuella önskemålen och så vidare. Men just när det gäller det här med företag och med det du pratar om att man ska välja vad man vill göra. Det kom fram en ung kvinna till mig bara för ett par veckor sedan och försökte sälja någon form av vitaminkapslar till mig.
Och först höll hon ett långt anförande och jag är så jävla aggressionshämmad så jag kan liksom inte bara säga gå härifrån. Utan då ska jag vara artig. Och så ska hon försöka få mig att betala 500 kronor i månaden för några fiskkapslar som ska göra så att jag lever jättelänge och sådär. Och då nej. Men Paolo, sluta hålla på och vara så jävla överstressad och avbryta människor hela tiden. Det hör till god ton att man inte gör det. Förrän den andra har kommit fram till sin poäng. För att vad jag menar är att när det gäller den fria viljan, och det har med Erik också att göra, när det gäller den fria viljan så måste man komma ihåg att den fria viljan är alltid insatt i ett sammanhang. Det spelar ingen roll om det är ett religiöst sammanhang eller ett samhällssammanhang eller ett hälsosammanhang. Så är det så här att den fria viljan befinner sig i ett sammanhang. Är det någon slags tvingande ideologi som du menar? Nej, det är ingen tvingande ideologi, utan man måste bara ha i bakhuvudet. Men nu har du pratat jättelänge, jag förstår fortfarande inte vad du säger. Nej, men det är så här är det med att jag läser en bok. Jag föreläser, läs en bok. Det här kallas debatt. Jag läser många böcker. Och jag tycker att du saker kallas du otroligt härskarteknik. Ja, men nu låter vi Paolo prata lite. Men nu säger du att jag är en idiot för du säger att jag inte läser böcker. Nej, jag läser inte läser böcker, sa just det. Utan och det finns ofta ett hån med det med kropparna. Förstår du? Jag driver företag, jag omsätter många miljoner. Jag har en viss begåvning som jag har dragit nytta av. Så förelämpa inte mig och säg inte jag läser böcker. Men varför har du sån attackmentalitet? Därför är det här en debatt. Du har två minuter. Ja, men jag vill bara säga det här om företag. Jag föreläser ofta med företag när det är de här hälso. Jag föreläser mycket om de här. Förstår du det som Erik pratar om? Ja, men jag förstår, men det handlar om en dålig chef. Alltså ofta de här hälsosatsningarna, de har någon kick-off och sen så är det liksom man har stort företag och det är liksom det är allt från tipspromenader till liksom massage får man välja. Mm. Och så är det en föreläsning och så får man lära sig lite om kost. Vad kan vara fel med det, Erik? Ja, men det är ingenting allvarligt, va? Utan här är ett företag som bryr sig om sina anställda. Ni får det här. Man får till och med massage om man vill ha de här hälsopengarna. Jag menar, det är väl bra att folk bryr sig. Ja, men, där i Sverige, det går då, ju för fan... Ja, men då vill jag höra vad Erik säger om det. Det är väl bra att man bryr sig. Eller jag menar, vetenskapen visar ju att vi mår bra av... Det är jättebra att man bryr sig. Äta rätt och men röra på oss. Jag fruktar att man kan se en liten tendens av att det finns en ohelig allians mellan ambitiösa företagsledare som åker Vasaloppet och hälsocoacher som de anlitar som till och med gör anställningsintervjuer nu för tiden och frågar vad folk äter på sin fritid. Är det inte så att du äter lite mycket choklad, då kan det vara svårt att få det här jobbet, för vi är ett friskt företag. Och till den sidan politiker som inför snusfria landsting och tobaksfri miljö. Och du tycker det är klåfingrigt? Folk ska inte snusa på sin fritid heller. Jag ser en stor risk när den typen av förmynderi drabbar människor på deras fritid. För det handlar som sagt om vuxna människor som måste få leva sina egna liv. Håller Peter med om det där? Alltså det är självklart, alla ska bestämma sina egna liv. Det är ju inget snack om det. Det är tyvärr inte självklart för alla människor. Nej, men pratar du om kostvanor och sådär med dina anställda? Absolut. Vi har en hälsosida på vårt internet där vi rekommenderar mat och sådana här saker för att folk ska må bättre. Vi gör det för att vi bryr oss om... Men är det en faktor vid till exempel rekrytering eller om man ska ut till nya chefer? Absolut inte. Utan vi rekryterar efter kompetens. Och har jag två likvärdiga... Det är klart. Det ska jag, alltså, har vi två likvärdigt kompetenta personer och den ena är rökare och den andra inte rökare... Då ligger Martina dåligt till då, för hon har ju tänkt sig att hon ska liksom bränna ut sig nu innan. Ja, det är synd, därför att man får faktiskt... Jag har hört författare säga att när de har slutat röka så har det gått långsammare för dem att skriva böcker. Så att, och jag vet att rökning är jättefarligt. Och jag vill säga här i Sveriges Television att jag absolut inte rekommenderar inga någon att röka. Inga barn ska börja. Och ingen ska börja. Men om jag då väljer att röka... för att höja min intellektuella prestanda. Och mitt arbete består i, till exempel, ja, men som det gör, ett arbete där jag till exempel ska skriva. Då är det egentligen, om jag är anställd under kortare tid än livstid, så kanske det är jättebra att jag röker. Men det finns en motsättning, tycker du, mellan liksom kreativitet och hälsa? Nej, gud nej. Jag tror inte det har med varandra att göra överhuvudtaget. Psykisk ohälsa kan ju sänka kreativiteten såklart. Men jag tror att i övrigt, så länge man kan så att säga gå och stå och ta sig till och från sin arbetsplats, så tror jag att det är relativt egalt. Fast det stämmer inte. För jag gick på sömntabletter, jag gick på antidepressivt, jag gick på lugnande. Och allt det där avtog, plus de kroniska sjukdomarna jag hade, allt det där bara åkte av så fort jag började röra mig och få igång min blodcirkulation. Jo.
Det är klart att det finns psykiska effekter. Det kanske är dina nerver som det är lugnare eller något sådant. För jag förstår inte hur det ska kunna få igång ditt intellekt. Jag tror att man ska akta sig för att gå in på diskussioner om vad som sätter igång precis varje enskild individs kompetens. Fast du pratar ju om att rökning. Jag tror faktiskt att det är väldigt individuellt. Däremot träning stimulerar intelligens. Precis. Det är också kopplat till intellekt faktiskt. Ja, det är säkert. Rörelse. Det är antagligen därför jag är så debil. För att jag tjänar för lite. Men grejen är att man måste tänka på att det finns ändå olika typer av människor. Det kan hända att den negativa effekten, om man skulle försöka tvinga mig, om man skulle sätta in mig i ett forskningsprojekt där jag på något sätt, där jag måste, där jag, men Paolo, kan du inte ta det samma nu? Där jag ska bli så hälsosam som möjligt på en viss tid, så kan det hända att jag skulle bli så psykiskt nedbruten. Passar det alla att träna, Paolo? Är det receptet för alla? Jag tror att alla ska behöva röra på sig. Man behöver inte göra en jättegrej av det. Du vet, problemet med det här, det är 1% av svenskarna som får upp pulsen mer än en halvtimme om dagen. Det här är ett jätteproblem. Det är tvärtom vad ni säger. Du ser det som en klassfråga också, det är eller klass, hur? Alltså, det är också så här, det är kanske ett jätteproblem på Eriks arbetsplats, Dagens Nyheter, att de tvingar dem att träna. Men för den stora gruppen, arbetarklassen, är inte detta ett problem. Man kommer inte få det av sin arbetsgivare. Och det här med ohälsan, fetma och det är större i arbetarklassen. Leda än vad det är bland oss i medelklassen. Varför är det så, tror du? Nej, men därför att man inte har samma ekonomisk tillgång, man har inte samma kunskap, man jobbar hårdare, man kanske inte orkar när man kommer hem och så vidare och så vidare. Och man kanske inte är lika intresserad av de här grejerna, man orkar helt enkelt inte. Så att det är en klassfråga här också. För mig handlar det om att skapa förutsättningar för att mina medarbetare ska må bättre. Vi skapar förutsättningar, vi inspirerar till att... Men kan man låta bli att delta i kickofferna om man inte orkar, eller? Ja, det är helt okej. Okay. Det är helt okej. Lyssna, mitt budskap på Twitter och så här, det är så här, jag säger så här, träna lite, träna en kvart om dagen. Det funkar alldeles utmärkt. Rör lite på det. Ta en promenad till jobbet. Ät gott, njut av livet. Jag menar, sluta med de här bantningskurorna. Du vet, LCHF, Lazy Celebrity, där är ju ni överens. Fitness. Men Noran, jag bara tänker när man läser din... Fullkornspasta, fy fan, det smakar ju torr kartong för guds skull. Men fan, ät och var glad, var lycklig, rör på det, va? Men Noran, för när man läser din blogg så är det handlar ju jättemycket om kroppen, inte bara, alltså det är liksom tandblekning och lite allt möjligt sånt där. Och du skriver faktiskt att en del i din närhet tycker att du... Att det går till överdrift. Ja, men jag tycker det är till en överdrift att se ut så som jag gjorde innan också. Jag tycker det är helt bedrövligt att inte kunna röra sig eller ens försörja sig själv. Men känner du någon risk för att du liksom ska bli fixerad eller få en, liksom, nej, för en besatthet av detta? Nej, för jag har så stabilt psyke att jag klarar det. Jag har kontroll över min kropp och min själ. Jag har kontroll över mig själv och jag är glad om dagarna och det är jag väldigt tacksam över. För du skriver också så här, jag har inga barn att ta hand om och sådär. Men du har ju det, Paolo. Var håller de hus 05:35 när du är ute och springer? Ja, jag springer inte när jag har barnen själv. Jag jobbar hårt, jag jobbar länge. Jag hämtar mina barn 2 gånger i veckan klockan 4. Så det är en otroligt viktig del. Det är inte bara träning, det är inte bara kroppen. Det är också att ha en familj. Det är det man blir lycklig av. Det är många, många faktorer. Jag pratar inte bara om en sak. Träning. Jag pratar om liksom själen, jag talar om bön. Det finns massvis med andra saker. Men en viktig del i mitt liv är träningen. Mm. En viktig sak är att gå på teater. Eller opera, jag älskar opera. Säg någonting till Martina som får henne att börja röra på sig. Nej, men hon får avgöra själv. Men jag rör faktiskt på mig, vill jag bara säga. Du rör på dig. Jag rör på mig jättemycket. Jag hämtar mina barn 5 dagar i veckan från deras dagis och skola. Men har du blivit peppad här och fått inspiration till att börja? Kanske inte just peppad. Om du inte hade varit så arg, Paulus, hade du blivit mer peppad. Men du kommer ju vilja slå mig, då kanske du bränner lite kalorier. Jag skulle jättegärna träna kampsport, Paolo. Jag skulle jättegärna träna kampsport med dig. Träna Martina i kampsport. Det blir lösningen. Tack allihopa för att ni var med i den här debatten. Vi byter ämne.